är super jätteintressant. Här har jag varit tidigare och skida och så vi har några riktigt spännande kilometer framför oss. Alltså de sitter ju inte i samma träd. Men man kan ju vara rätt säker på att de är i samma område där du brukar hitta dem. Det som är så intressant här är att det här området är den här tiden varje år så är det tuppar här. Så det här är som ett område som jag vet att i januari månad, framförallt i den här tiden, slutet på januari, då brukar jag åka skidor in här och jag brukar alltid hitta fågel varje år. Det är en flock med tjädertuppar. Skjuter jag ett antal så är det nya tjädrar där nästa år. Och dit ska vi nu. Jag tror jag ser huvudet på en. Ja, vad kan det vara i avstånd? Det är 90. Det kan också vara en skugga. Men alltså jag tycker det är lite för mörkt. Kolla i något av de där träden där. Ja, jag ser den direkt. Det är nog huvud där. Ja, det är sin näbben. Det är 290 meter så vi behöver inte komma någon närmare egentligen. Men vi ser ju bara huvud på den. Den sitter så här liksom. Så vi måste ju komma så att vi får ett rent bra skotthåll på den. Och det tror jag vi gör genom att flytta oss en liten bit ja, till höger nu. Och försöka hålla koll på den hela tiden. Så far den så måste vi ju se vart den far åt för då får vi skida efter. Det är planen. Och det ska ju vara tre tuppar till här åtminstone någonstans. Men ja, vi tar en i taget och vi ser hur det går. Och när vi flyttar oss nu till vad jag egentligen bedömer att vi hade ett bra utgångsläge då flyger den nu. Och nu sitter den på i topp på 450 meter. Det känns väl som onödigt långt håll att skjuta på. Tycker jag. Men vi ska runda den här myren nu, eller kärnen. Och så åker vi myrkanten här och försöker komma in på varje fall typ 300. Då kommer vi skjuta, tänker jag. 450 känns onödigt. Ja, när jag kör lite vägval när jag är ute och jagar så här. Då kan det ju naturliga vara att man håller sig efter hyggeskanten. Men alltså problemet är att om man åker nära kanten, då ser man liksom inte in i skogen. Därför brukar jag hålla mig ute på öppningarna. Och det kan ju bli en, resultat av det kan ju bli att man får lov att skjuta på längre håll eftersom fågeln ser en. Men fördelen är att man upptäcker ju fåglarna. Många gånger om man, de sitter i kanten på en hygge så här, då stöter man dem ju bara. Man ser dem inte förrän det är för sent så att säga. Men åker man ut så här och håller mitt uppe på, ja då är chansen stor att man upptäcker fågeln före den flyr. Och då har man ett läge. Så jag brukar gärna göra hellre hålla mig ute på så här. Det är 140 meter, 130 meter nu. Jag tycker att vi tar den här. Ja, den sitter kvar. 290 meter. Tog. Ja, den dök. Ja, skidar vi fram och hämtar.
Ja, det är när man skjuter så här i skogsterräng, alltså ute på myr och så vidare, och där hittar man ju normalt fåglarna ganska lätt liksom. Men om man ligger och skjuter så här så är det jättesvårt att se om man har åkt 230 eller 270 eller som i det här fallet 300 meter. Alltså det är lite svårt att relatera till när man åker runda träd och så här. Så jag brukar göra nu det att jag har tracken på med GPSen på. Det innebär att jag tar sikte nu på det jag sköt fågeln. Och så åker jag så länge jag kan emot det trädet det jag såg. Och förr eller senare här inne i skogen nu så kommer jag tappa sikte på det. Men det viktiga är att jag vet att jag låg på 300 meter, eller 290 meter exakt. Och jag vet också riktningen på det första, kanske bara 30-40 metrarna. Men då har jag en pil, så att säga. Då har jag en riktning exakt. Och även om jag skulle vingla iväg då i slutet här borta, så kan jag liksom gå tillbaka och titta på avståndet och jag ser liksom riktningen. Och då kommer jag hitta ganska rätt. För ibland blir det bara som ett hård rakt ner i snön där fågeln ligger. Det blir inga fjädrar, ingenting. Nu såg jag att det for dun av den här. Så den här ska vi hitta ändå. Men ibland kan det vara bra knivigt att hitta dem på plats så att säga. Och det ska vi motverka genom att göra så här. Och som det ofta är så upptäcker vi fler fåglar på väg fram till den vi sköt. Nu ska jag vara inställd för att hålla mitt, alltså spetsen på. Spetsen på. Där så. Det var knallfall det. Ja. Det var knallfall det. Ja. Det var ju första kedjan. Tack för den. Det var bra. När dagen går mot sitt slut så börjar det bli dags att vända mot bilen igen. Oavsett hur bra föret är så gäller det att ständigt hålla koll efter mörka detaljer i träden. Jag kan inte ens tillåtet att ha det så här bra. Nu börjar det dra mot sitt slut. Det är inte långt kvar nu, så är det kallt som satan här. Då tar vi och hämtar den här som jag grävt ner, så att den inte skulle bli för kall för snabbt. Köttet skulle bli mört. Ganska tidigt på dagen fick jag en fågel. För att slippa bära den hela dagen så begravde jag den i snön för att förhämta den på hemvägen. Han hade stelnat till i alla fall. Ja, ja. Det blir nog kallt. Ja, jag tror. Och till slut så är vi vid bilen igen. Ja, nu befinner vi oss mitt i hjärtat av mina favorittoppfågelmarker. Och det som är så bra här är att det, för det första så är det en bra sak, och det är att det är ingen annan här. Det är jag i stort sett själv om de här områdena. Fast det finns massor av folk som har jakträtt här.
Och sen är det omväxlande. Det är mycket orörd skog. Det är några få hyggen. Men sen är det mycket gammal granskog. Med mycket tallskog. Alltså mycket äldre skog här. Och sen finns det en del ungskogar. Och det är faktiskt någonting som jag inte lärde mig från början. Eller läste i någon bok. Att man tänker ju att de här klassiska tjädrarna sitter i topp i en tall. Men som igår när vi till exempel var ute här. Ja, då var det ju flera tjädrar som har hållit till jättemycket i en ungskog. I typ 2-3 meter hög ungskog. Och där har de ju hållit till. Det var spår överallt där. De har gått och betat istället för att sitta i träden och beta. Och det här kan ju vara en förklaring ibland när man liksom skidar runt och det är så vackert och bra och allting och det är perfekt att upplega och man ser inte en fågel. Sen helt plötsligt så genom man från ett bra område genom någon ungskog till nästa och där störte man 5 tjädertuppar som satt i ungskogen. Och då helt plötsligt är det full rulle. Så det kan ju vara ett bra tips ibland. Spanar man av så här fantastiskt fina områden och hittar ingenting där man förväntar sig att det borde vara toppfågel, till exempel tjäder till exempel, eller också orre. Ja, då kan det vara värt ibland att faktiskt kolla ungskogarna. Då är de där och betar. Och det ska vi göra nu. Så var det fan en tjädertupp kvar här. Den som jag skrämde igår. Jag vet inte vart den är. Ja, vi upptäckte ju de här fåglarna på 1,1 kilometer, eller 1,140 meter var det, såg vi dem på. 2 tuppar i en tall. Och nu är vi inne på 450 meter. Vi kan se dem här bort. Så nu ska vi smyga oss runt här lite och försöka komma i håll på dem. Så vi ska ta av i skogen här nu och försöka hålla oss inne i skogen i skydd så att inte de blir varse oss. Ja, får vi se. Det gäller att göra hemläxan rätt och inte bomma. De där tupparna som vi såg här, som vi har skidat på en stund, de satt ju i tallen här. De var ganska var. Så vi hade på 380 och sen vi ville ju komma lite närmare. Och så när vi kom i läge då, vi gjorde ju runt och åkte runt i skogen för att åka in rakt på dem då. Och när vi kommer ut i öppningen där de borde vara då, på typ 200-250 ungefär. Ja, där de är borta. Men vi har hittat dem nu. Nu sitter de 500 meter bort ungefär. I position. Där rörde sig en fjäder på ryggen. Är det kvar?
Vi skidar efter i fågelns flyktriktning. Och så, då har vi något att leta efter. Det tog ju inte perfekt på tuppen. Men han får ju liksom så här, ding, och sen så dans, ja, han gjorde en... Ja, man dök ganska rakt ner. Jo, det gjorde han, men det var ju ingen vink nog, om man säger. Men det är ett tecken på att det går rakt igenom där. Ja, det blir det ju. Det är ju det blir ju såklart genomslag. Ja, det kändes ju bra. Oj, ja. Man ser ändå hur långt de tar sig. Det är ändå en hjärtträff på den här. Alltså hjärtat är ju sönderskjutet. Och ändå så tog han sig typ 50 meter nästan. Och som vanligt, ja, stendör ligger bara landa på snön så här. Mer om man ihop gårdagen så var det ju mycket skidåkning och lite fågelkontakt. Men på morgonen här då, det här är ju bara 5 minuter från där jag bor. Och så får vi upp i någon berg här och där hittar vi ju 2 tjädertuppar. Har väl haft dem framför oss sen och det, ja. Grejen är att jag bommade, kom väl ganska nära andra skottet men fågeln stack. Alltså... Det tog inte. Och sen hittade vi dem igen. Och då hade jag ju en tupp på 220 meter. När den stack. Såg den helt plötsligt. Och sen satte jag en på 130. Och när jag höll på och gjorde mig i ordning då. Då for den iväg. Men sen hittade vi en tupp i alla fall. Som jag sköt på ungefär 200 meter. Och mens vi höll på och skulle skida fram till den då. Då stack det 3 tuppar. Neröver och det är de vi letar efter just nu. Och jag tycker vi har gjort, försökt att göra ett ganska gediget arbete med vart de borde ha tagit vägen. Men än så länge har vi inte hittat i något tecken på att de är här. De kan ju ha dragit iväg åt fanders också, det vet vi inte. Men vi ska inte åka längre ditåt utan nu ska vi svänga av. Det blir i stort sett ner mot bilen igen. I förhoppning att... Att vi hittar någon fågel på vägen där. Och just nu ska jag åka ut för det här. Ja.
Ja, nu är ju klockan typ 3:30, 4:00 den sista januari. Det innebär att det är den sista dagen på toppfågeljakten. Och ja, det hade ju inte känts kul att inte få en fågel idag, sista dagen. Men nu lyckas vi ju faktiskt hitta i en liten grupp med tjädertuppar. Det var 4 stycken, kan vi konstatera i slutändan. Och vi fick en utav dem. Och de andra har vi inte hittat i. Jag tror ju personligen, vi har ju bara letat på ganska mycket efter dem där, både högt och lågt. Jag skulle tro att de gled ner i dalgången här och sitter någonstans här nere i och äter nu. Men med det sagt så tycker jag vi får vara ganska nöjda. Skjutit någon fågel, inte fått någon fågel också såklart. Men i det stora hela har det varit några riktigt fantastiska dagar, de här avslutningen. Inte speciellt kallt utan bara underbart vackert.